Och grattis till dig också. Tack. Hur bra monterdebut tycker du att det var av Ankel Hell idag? Ja, det var sjukt bra. Han är en så stark häst här nog aldrig ridit. Är det så? Ja, men han var ju inte tom i mål heller och det gick ju ganska fort och nej, det kändes som det var fullt tank kvar. Jessica berättade att de hade på känn att Monté skulle passa. Det hade de helt rätt i då? Ja, ja verkligen. De har ett öga för det där och jag är väldigt tacksam att jag alltid får rida åt dem. Och utan dem så, ja, där hade jag nog kunnat lägga min karriär på hyllan. Härligt att du fortsätter i alla fall. Vad tyckte du om loppet då? Hur resonerade du? Ja, nej men det var lite komiskt för innan loppet så sa André att han tål att gå i dödens men rid helst inte där. Men jag kände bara att jag ville inte backa bak för jag tyckte ändå att han kände så jäkla bra. Så ja, jag tror André är ganska nöjd ändå nu. Det är han alldeles säkert. Hur lätt tog du greppet in på upploppet? Det var väldigt lätt. Jag försökte bara hålla så han inte sprang över sin egna förmåga. Men nej, han bara åt upp den. Ankel Hell, rider du gärna igen då? Ja, jättegärna. Grattis. Tack. Ankel Hell.